Här har vi Storm Y, en elastisk förtöjningstamp med inbyggd ryckdämpning. Precis som Storm X är det en överflätad stormtamp. Den här är framtagen för förtöjning vid Y-bom. Det kommer med en rostfri kås i plast. Eftersom den är överflätad kommer den i massa olika roliga färger. Vissa hamnar tycker inte om när man bara har elastiska förtöjningslinor, utan de vill att man har en fysisk förtöjningsfjädring på sin tamp. Det tycker vi är lite tråkigt, men så är det. Då rekommenderar jag att man tar en sån här bungee. Man sätter på den så här. Klickar i den där. Så har du ett komplett litet paket.